I Zoom kan du skaffa dig ett personligt mötesrum. Då får du en länk som alltid går till samma mötesrum hela tiden. Så här gör du. Gå till hkr-se.zoom.us och sign in. Där loggar du in med dina vanliga uppgifter. Här under Personal Link klickar du på Customize. Och så kan du till exempel skriva ditt namn. Och när du klickar på Save Changes så ser du om den godtar det eller om du måste hitta på något annat eftersom det måste vara ett unikt namn. Här har den godtagit det och då kan jag kopiera den här länken. För det är den jag då kan skicka till de andra mötesdeltagarna. Och det här som är det personliga mötesrummet som alltid kommer att förbli detsamma. När du sen ska starta ditt möte så loggar du in på samma adress hkr-se.zoom.us och sen sign in. Och sen går du till Meetings och klickar på Personal Meeting Room. Och då finns det här en knapp där du kan starta. Är det så att du inte har Zoom installerat så kommer den att behöva laddas ner och installera. I annat fall så kommer mötet att starta. Normalt sett så startas webbkameran automatiskt. Nu har jag ingen webbkamera, det är därför det ser ut så här. En sak till. När du avslutar mötet, klicka på krysset, så rekommenderar vi att du klickar på End Meeting for All. För att det är så att om du klickar på Leave Meeting så fortsätter mötet i bakgrunden. Men då kan du inte gå in i ett annat möte, om du skulle behöva det, tills någon annan avslutar detta mötet. Så vi rekommenderar att du trycker End Meeting for All. Lycka till!